gamers och välkomna till en helt ny video. Idag ska vi köra något som är min värsta skräck, men jag kör det ändå för content. Content ID. Ja, det vi ska köra skräckbanan på Garrys mod, som att det inte var nog. Ja, hej allihopa. Ja, förra gången då jag livestreamade, då stängde jag av när det roligaste kom då. En jumpscare som Emil lurade mig till. Men det var 2019. Ja, det var ju typ, ja, precis. Så jag har inte kört efter det, för jag litar inte på Emil. Nej, man ska inte lita på mig heller. Nej, och denna tror jag inte han har kört innan, hoppas jag, för annars blir det jättepinsamt. Ja, jag kan lova. Varför laddar det så mycket? För att jag har så mycket mods, så att säga. Jaha, så alla dina mods laddar jag ner nu? Ja. Och du skämtar. Ja, men vi kommer inte köra igenom hela banan, för jag måste sen gå. Ja, så det kanske blir ett klipp eller något sånt där. Ja, men ni kommer få se, vad heter det, mer såna här. Vi kan göra en serie av det här, men då kanske Fille är med också. Ja, och han älskar ju skräck liksom. Gör han? Nej, det kan man inte. Okej. Det här är så jävla obehagligt, för nej. Kör du igenom den nu, eller vad händer? Nej, jag väntar på att jag tittar runt och det är så äckliga, obehagliga, obehagliga, jätteobehagliga ögon. Men vad är det här? Hur många ska jag ladda ner? Hur mycket mods hade du? 100 eller? 244. Ja, det står att du har 280. Då har jag 280, men så är det stod 244. Mm. Jag vet inte så gå nära, jag vet inte så gå nära dem här. Det är så äckliga ögon. Snälla, alltså jag sitter fast på en plupp. Ja, det är bara att vänta. När det står sending client info så är du här, så är det bara på det sista. Oh god. Ja, nu, nej, jag landar. Nej, du har allvarligt 825. Det har jag inte. Har du visst, det står det. Det har jag inte. Jo, det har du visst. 4, 8, 12, 16, 24, eller 48. Starting low. Jag orkar inte räkna, du bara går till 48 i mod, sen orkar jag inte räkna det, men känner jag. Jag ser dig, wow! Fast jag har inte kommit in, så jag är på loading screen. Jag vet, jag går framför dig, så hej. Emil. Du ser... Var crowbar? Vart är crowbaren där? Ett. Och så... Men aj! Haha, oj. Slog jag dig. Gå nu. Okej. Åh, herregud. Åh, du... Startade du? Ja. Men vad är det här? Vänta, jag måste höja lite allra. Annars kan jag ingen höra på... Fast då kommer... Nej! Det kommer göra ont i mina öron. Det kommer göra ont i mina öron också. Åh nej, varför höjde jag så här mycket? Nu kan jag inte ändra här. Jag ser ingen, hur får man fixa? F. Tjenare. Vad gör vi här? You can edit... Jaha, det var inget. Du ska bara ha trobar att du får till att fixa. Jag vill inte så gå nära kanten, jag hatar det. Ja, en gång. Vi gick jag nära Garrys och kom till ansiktet. Och det ärrade mig för livet. Det här tyckte inte jag heller om, kände jag. Och så vidare. Nej, men nej, nu får jag spela. Oj. Det var en gubbjävel. Varför stängdes mitt spel ned? Okej, det är bara att gå in igen. Det var en gubbjävel. Varför kraschar mitt spel? Det var en gubbjävel som kom. Nu blir jag ledsen här. Alltså, Garrys mod allvarligt dog. Det var en gubbjävel som kom och han bara, du får inte vara här längre. Nej, det var väl därför jag dog. Eller alltså, det var väl därför Garrys mod dog. Jag är här. F. Så, gå nu. Booga, booga, chippa chippa. Kommer du? Om du tar en dörr tar jag en dörr. Vilken dörr ska du ha? Höger. Nej, den var låst. Självklart. Gå
Gå in. Varför ska jag alltid in? Docka! Vi behöver en nyckel, hörru. Docka! I hate you, docka. Men aj! Fan vad du ska slå på mig hela. Var försvann dockan? Fan. Du får gå in och ta dockan nu. Det är din docka. Du rörde den senast. Fan vad du ska slå på saker. Vad har de gjort dig? Gå till nästa. Nej. Toalett. Toalett, ja. Någon som är här haft extrema mens här eller? Är det fint? Jag kunde hoppa igenom dig, wow, vad coolt. Va? Dock va? Är som i mig nu. Vad var det där? Hallå. Det var någon där inne som satt i soffan. Hallå. Vad var det? Vi går hitåt. Du får gå in här. Nej, du går. Alltså du får gå först, du är äldst. Nej, men damerna först. Nej, herren jo. Först nu. Nej, det går inte. Det finns inte någon som heter så. Men aj! Ja, nu får du gå absolut först. Vart är du? Nej, men jag hör ju... Här är jag. Gå in då, kvinna. Ja, det var läskigt, va? Det är ögon. Hejdå. Det är ögon där. Titta dig. Jag ser det. Jag kastade dockan. Varför känns det som att jag kör Outlast för? Va? Ja. Jag säger det, dockan hjälper allt. Det ligger en död gubbjävel där. Säger det, dockan. Dockan är fett läskig själv och skummer bort andra läskiga saker. Har Filip varit här också? Är det han som ligger där eller? Kanske det. Du får gå in och kolla om det är han. Filip, lever du? Gå in. Du kört det här, allvarligt. Nej. Har du kommit upp ett ansikte eller? Hallå, ja, nej, det kommer upp något. Vänta, hallå. Har Filip... Filip, hallå. Filip, du ser lite... Du ser lite utbränd. Men skjut inte, Filip. Men förlåt, här. Han är redan död. Du får en present. Vänta, hur tar jag upp? Men det är min docka! Låt bli min docka! Men varför kan inte jag lyfta med Filip? Nej, han är för tjock. Han ser väldigt smal ut här. Det där är ju konstigt, jag vill inte stanna kvar där inne, känner jag. Men jag hatar att vi måste tröja så, kan inte du öppna så här alla dörrar? Jag vill inte vara kvar, jag vill inte vara där inne, jag hatar det där, jag gillar inte den där synen. Nej, jag tyckte inte in. Om det. Du, kolla här, kolla! Ser du vad som är där? Ser du vad som är där? Ser du för konstiga jävla saker som är där inne? Men du, det är bara ett dockan. Ta den här, och så kolla på den där. Jag kottade ner den! Get fucked. Jag vill inte kolla, för jag tycker man kommer upp på ett ansikte. Jag kommer fan skita ner mig. Men sluta nu, alltså det, jag har gått in och fått en jumpscare. Du kan gå och ta lite fler. Jag får ta med den här. Jag vill ta med... Du... Oj. Hoppsan. Så, oj, jag rörde upp dig. Nu går vi. Nu får du gå in här. Varför kan du bära mig? Hallå? För jag, I'm the owner. Nej, men det går. Jag tänker inte. Alltså, du får göra lite mer. Du får göra lite mer. Varsågod. Nej. Varsågod. Nej. Varsågod. Jag kan... Emil. Öppna den. Varsågod. Nej. Jag vill inte. Pappa, jag vill inte. Oj, jag gjorde ett misstag. Musiken. Nej. Musiken. Nej. Öppna den. Jag vill inte vända mig om. Musiken!
Dörren öppnades! Vart är du? Bakom dig, jag var här uppe. Är det god? Oj. Nej men lägg av då, lägg av! Lägg av! Ja, förlåt. Sluta, du får inte alltid göra sådär. Vänta, nej. Okej, okej. Nej, den där galna gubben är här någonstans. Hur vet du det? Jag hör, man hör det man, när man hör swoosh. Vänta, jag måste se bara. Vänta. Aj! Ja, visst, gå med den först. Hallå? Det är jag brukar kolla om det finns jumpscares. Får ni ta stopp, då finns det. Det var inget, det fanns ändå. Jävelberg. Emil, där får du gå nu. Ja. Försök inte. Nej. Hejdå. Hejdå. Tänk om en monstergubb jävel kommer här. Okej. Men hallå. Alltså du har lurat mig. Du har vi ska in dit. Nej, lägg av. Nej. Du har lurat mig innan. Alltså jag har spelat. Så typ med glitch. Gör nu. Jag vill inte kolla i de här stängslen och jag gjorde det förut, jag fan på skitar ner mig. Hallå? Jag så trodde du gillade jumpscares. Du som jag gör det, men det är de här jävla reflexerna. Ja, men sluta dem gå då, du får ta alla jumpscares så jag orkar. Fuck no. Nu är det såna röda ögon där igen. Du får gå dit. Möt dina faror! Lägg av! Möt dina faror! Möt dina faror! Så! Doktorn ger dig säkert, aha. Det händer mycket. Jag sa doktorn kunde ge dig säkert. Vem är det då? Hallå, vem är det då? Ja, du. Jag hatar de här rummen. Ha korridorer. Korridorer och ventiler, det är fan mina värsta. Vad fuck är vägen? Vad fuck är det här? Hallå, där är... Inte vänster där. Gå nu. Men du får ju ta alla jämtkursen. Den. Nej! Den är det. Men här var vi fan. Ja, nu blir jag lurad. I getting fucked in my sins. Men där, vilket håll ska vi? Det finns en dörr där borta. Ja, gå dit då. Ja, varför ska jag gå dit? Du skulle väl möta din skräck. Fuck, var det där? Någon gubbe, eller ett hand. Du får se på videon sen, jag är ju sen. Hallå, nu får du faktiskt gå. Nu ska jag trösta äta godis. Det var något där inne. Alltid förstör lådor. Ja, hit ska vi. Det finns någon bakom där. Kolla, där. Det finns någonting där borta. Nej, jag hatar dem där. Nej! Vadå? Kolla, det är så här källare. Men vilken ska vi ta då? Källaren eller dörren? Ja, den var låst. Oh, vi måste. Det är lite läskigt nu. Emil, det är som förväxt här. Överväxt menar jag. Djungel. Det är ögon där också. Fuck sake. Vart då? Det är ögon. Varsågod, gå dit. Jag tar med dig så här. Men du får bära mig då, visst. Du får kolla fram. Gå bak ner. Jag vill helst inte. Gå bak ner nu. Gå bara. Gå bak ner. Varför det? Gå bak ner. Nej.
gör du? Ska du vakna? Nej, det är ingenting där. Det är ingenting där! Det är inget där! Varför ska jag titta bakom mig idag? Det var ju konstigt. Så är det inget här. Jaha, har Filip förflyttat sig? Tror du? Alltså nu är du med så här. Du, jag tar med Filip. Ja, det. Han får, nu får han möta alla faror. Vänta, du bär han, jag bär dig. Nej, men nej, lägg på. Okej då. Filip, du slår han in i väggen. Kasta han och git. Kolla. Aj! Jag sitter här. Jag kollar på Snap. Jag ska ta med Filip. Här. Ska jag ta med Filip? Mm. Eller ska du ta? Va? Du tar och går med honom. Men hallå, vem är det här? Det är två Filip. Och en arm. Vi tar varsin, hörru. Det är en arm. Kom, vi tar varsin Filip. Men det är en arm. Den rör sig. Gör den? Jag tycker synd om den där filen. Men hörru, ta tag igen och gör samma sak. Vi ser hur det ser ut. Okej, okay, jag tar min filen. Ja, nu tvättar vi det. Och så gör vi såhär. Vänta, måste vara ett bra tag. Ja. Hejdå. Ah! Kom, här har du. Jag har Filip. Ja. Filip får rädda oss. Åh, oh, va? Va? Filip försvann. Nej, kolla bakom, till höger. Är det där Filip eller tappar du? Gå fram till dem. Fråga vad det är. Nej! Gå fram själv! Kolla, Filip flyger. Gå fram själv! Nej, varsågod! Nej! Jag nej! Gå! The door does not breach. Japp, det var den där jag stack. Kolla Filip. Oj, akta dig på den där. Oj, misslyck. Vad gjorde du? Jag skjutit ett vapen. Jag råkar högerklicka. Börjar jag om? Japp. Alltså vänta, är alla jamskars kvar? Nej, du kan komma hit. Jag kan lova svära på att de inte finns kvar. Kan du bara komma till mig? Nej, jag vågar inte röra mig någonstans. Jag måste hålla koll på den här gruppen. Men vart ska jag? Det hållet där bro. Men Emil, kom nu då. Jag vågar inte röra mig, jag håller koll på han. Jag är här uppe. Du får dra ner källaren. Kom hit med dig alltså. Jag vågar inte röra mig härifrån. Vad var det för jamska? Jag såg inte. Ah, det är någon där uppe. Kolla på den här gubben där. Gå och träffa honom. Nej, men sluta! Träffa honom! Ja, men din jäkel alltså.
Han är borta, han är borta. Han är borta. Kolla, han är borta. Vad gjorde han? Jag vet inte. Jag kollar bakom väggen. Nej, där är han förstörd. Kom nu, Filip. Nu är den där gubben här igen. Helvete. Öppna dörren. Det var du. Kolla, Filip kan flyga. Åh! Nej, vänta, nej, nej, vänta, vänta, här, här, vänta, kolla. Så här, så här ska vi göra. Om man träffar på Filip. Tänder du eld på honom precis? Det är så här, du, om du vill se han flyga, kolla här nu. Du gör det så här. Han har ingen gravitation. Vänta, jag ska fixa hans gravitation. Så. Kom. Radio, jävel! Vad är det här? Men fan! Bort! Du, kolla på han nu! Vem? Filip finns inte nu. Men... hur i hela friden ska vi köra med Filip då sen då, hade du tänkt? Vänta lite. Nej, tänk inte ens tanken nu. Där har han! Ta stolen. Men... jag kom... Wow! Jag vill ner dit! Ja, vi ska gå ner då. Woho! Jag vill inte vara nere längre. Kolla bakom dig. Men det är jäkel alltså. Fan, kom vi upp. Vänta. Jag är här. Nu kände jag att det där adrenalinkicket inte fanns längre. Go on. Kolla där, kolla. Det är barn. Det ser ut som en zombie. Zombie! You pro pry. Nej, jag kan inte läsa. Look at that shit. I can't even draw him. Kan vi gå vidare? Eller kan du det? Det var något som stängdes ju. Nej. Så försvann Vara? Den och så stängde vi inlåsta. Det stänger. Nej. Jag tyckte om den låten. Vad gör du? Nu spannar vi spawn. Ja. Och du också. Hej! Vet du vad? Okej, jag förstår nu det. Där får du två. Just det, jag ska ändå gå, men vi... Vad tog du vägen? Va? Vad tog du vägen? Emil? Jag ligger här. For fuck's sake. Va? Nej men... Inget. Kolla, är fågeln? Aldrig öppnat. Oj. Vänta, jag respawnar. Kolla, är fågeln? Vakna! Du dödar min fågel. Vart är fågeln? Vakna! Oj
was lost in places which were not mine. Affliction besought me, and the merciless ones attacked me without cause. Varför dödar du mig? Det var... Nej men, skjut mig inte. Hallå, du är min kompis. Men... Varför kan jag inte lyfta han? Vad har du gjort? Inget. Men... Men aj! Ta en stol! Varför spåna? Jag tar hellre än du. Nej men, nej! Nej, skjut inte! Skjut, du vann! Skjut, du vann! Du vann! Aj! Nej men! Vad han emot dig? Jag går nära han! Det är det! Vänta, vart du... Jag vet inte vilka vapen... Alltså, vad är det här för vapen? Jag vill ha vanliga vapen. Har inte jag vapenmode? Weapons. Men det är alla mina vapen. Oh! Jag kan lägga ut en attack på dem så dör vi alla om du vill.